Många är sjuka inom äldreomsorgen, framförallt här i Täby kommun. Och då har jag fått i uppdrag att snabbutbilda personer med administrativa uppgifter i Täby kommun. Vi fick ett mejl där det inventerades vilka erfarenheter vi hade inom vård- och omsorgsverksamhet. Och jag har jobbat en del inom framförallt LSS-boenden. Man har inventerat vad de har för bakgrund eller vad de har jobbat med. Och så har vi dem här på en snabbutbildning på 2 dagar. Ja, det var ju ett tag som man jobbade. Så att det är ju bara bra att gå igenom de grundläggande sakerna för att få lite uppfräschning. Vi har kommunhatten på och är redo att bidra där behoven är som störst.